berättade att du gjorde en buckla på bilen igår. Ja, fast det var inte meningen. Jag vet. Så hur gör man nu då? Man börjar med att ta 8 såna här brickor. Okej. Okay. Sen kan jag börja med att lägga ett ord här. Här är det ö. Så, var det Kjell? Han jobbar. Hur länge ska du stanna? Bara över dagen. Ska jag hämta en luftgevären som ni lånar? Ja, den ligger på bänken tror jag. Hur mår du, Fredrik? Är det bra? Jo då. Ska ju rycka in i lumpen snart. Det är bra.